Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna en 12 dagars kalender igen. Och det här är 12 days of Christmask. Så det här är alltså 12 stycken masker. Jag gissar att det är relativt många sheetmasks i den här. Och jag har ingen aning. Den här kalendern har ploppat upp överallt. Jag har fått annonser om den. Den finns på Look Fantastic, den finns på Feel Unique, den finns på massor av ställen. Jag beställde den på Look Fantastic, som är en av mina favoritsidor att handla på. Och jag tänkte att vi skulle öppna den. Verkligen kul, alltså grej tycker jag. Speciellt om man älskar att maska, vilket ni vet att jag gör. Så, den här tänkte jag att vi skulle öppna. Det blir antagligen en ganska kort video. Oavsett så lämnar jag alltid den reklamlänken nedanför där den finns att köpa. Och givetvis prenumerera jättegärna innan du går härifrån. Det betyder jättemycket för mig. Men nu, 12 days of Christmask. Let's go. Så här ser den alltså ut på insidan. Den är jättesöt verkligen, verkligen jättefin. Låt oss se, One är här. Oh, okej, okay, de har liksom slidat in. Då tror jag att den här kanske bara är sheet masks. Det här är i alla fall, den första då är deras coconut infused sheet mask. Min hud är ju inte jättebig fan av coconut, men jag vet att det är väldigt väldigt många som gillar coconut som en ingrediens. Det står i alla fall att den här är anti-aging. Den har en glow-garanti, står det, att man ska få otroligt med glow efteråt. Den är 15 minuter, den har inget vatten i sig, vilket väldigt många värderar. Den är 100% plantbaserad och den går att den är biodegradable, vilket jag tycker är nice. Made i Korea givetvis. När jag pratar om hudvård så tycker jag att det är, eller framförallt sån här koreansk inspirerad hudvård, att det är extra roligt när sakerna är gjorda i Korea. Jag vet att det inte alltid spelar så stor roll, men jag tycker att det är ett stort plus. Så jättekul i alla fall. Där har vi en coconut infused sheet mask. Inte ens som jag kommer behålla själv, för att coconut är inte något för mig. Men jag är övertygad om att det definitivt finns någonting för här inne för mig. Lucka nummer två här borta. Det är ingenting i lucka nummer två. Nej. Den är tom. Den kanske har glidit åt sidan då. Jag öppnar den så får vi se. Jag kommer få öppna hela kalendern sen. Men vi går väl vidare till lucka nummer tre då. Och i lucka nummer tre så är det deras Beauty Pro då, deras Eye Therapy Under Eye Mask. Och det här är, den har kollagen, green tea, vitamin A och E. Och den hjälper mot torra och svullna och puffy eyes. Hjälper till mot fina linjer, wrinkles och under age shadow. Det står på den här att det är tre par. Så jag tror inte att det här är en engångsmask. Och det känns som att det är ganska många här i. Så att jag tror att det är som det är som en liten pouch här i, där det ligger tre par helt enkelt. Jag älskar andra eye sheet masks. Det tycker jag är den typen av sheet mask som gör allra mest skillnad. Jag ser direkt om jag har använt den eller inte. Absolut älskar den, kommer jag definitivt att behålla. Jättehärlig. Jag undrar vad det var i den där. Fyra. I lucka nummer fyra. Oj, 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 oj. Så har vi. Nu ska jag se här. Deras Herb Infused Sheet Mask. Den är lugnande och den äger i som rosemary, kamomill och noni juice i. Och den har antioxidanter som hjälper till mot blemish control. Så den är alltså lite akne, om man har lite, ja, akne liksom. Nu ska vi se, massage pouch before opening. Excess serum can be used over face and neck. Spännande i alla fall, den har i alla fall lavendel då, som sagt, rosemary leaf, kamomill. Jättemycket roligt, den där tror jag definitivt på. Det står här också på att det är award winning British, ursäkta mig, brand. Vegan såklart. I love cheap masks. Fem. I lucka nummer fem så har jag en lila. Och det här är en hand mask. Okej. Det här är Beauty Pros Hand Therapy. Collagen infused gloves with removable fingertips. Okej, dual layer glove with removable tips. Den ska vara nourishing och highly, eller deeply moisturizing. Man sätter alltså på händerna, låter det sitta på och återfukta. Det här är ju perfekt i tider som corona. Vi spritar mycket, vi tvättar väldigt mycket etc. Jättespännande verkligen. Den här kommer jag definitivt att testa. Jag har någon mask sån här för händerna som jag inte har testat än, som jag tror är från Sephora Collection.
Men jag får göra ett litet handmasktest. Alltså mina händer är ju väldigt slitna. Väldigt, väldigt mycket. Hon tvättar ju händerna som en galning nu liksom. Lucka nummer 7, där har vi en svart mask. I den så har vi deras detoxifying bubbling cleansing mask. Och det är activated charcoal, ginseng och tea tree. Och den är både deep pore och blackhead cleansing. En av mina favoriter antibakteriella och djuprengörande grejer är ju, eller ingrediensen är ju tea tree. Jag tycker det är en fantastisk grej. Det här med charcoal och allting tycker jag är väldigt spännande hur det funkar, om man ser att det funkar. Jag är inte så big fan av såna här alltså pore strips typ med charcoal och så, men såna här typ av sheet mask som ändå är djuprengörande, det tycker jag väldigt mycket om. Så den här var inte alls dum alltså. Detoxifying alltså, bubbling cleansing mask. Det ser säkert jätteroligt ut också. 7. I lucka nummer 7 så har vi rejuvenating sheet mask. Den här har kollagen, seaweed, green tea. Den har en anti-aging formula som också hjälper till att balansera oily T-zones och återfuktar torra ytor. Så den hjälper både mot att oljor inte ska vara lika oljiga och torra ställen inte ska vara lika torra. Väldigt spännande. Green tea är ju väldigt uppväckande. Det är samma sak som det var i de här eye patchesarna. Det är en ingrediens som jag spontant tycker om. Jag vet inte om jag tror så mycket på hela den här kollagengrejen, men väldigt spännande. Den kommer jag definitivt också ta kvar. Usa, jag ska maska nu hörni. Nu ska vi se. I inspelande stund så är det samma dag, eller dagen innan jag ska åka till Kiruna i 4 dagar. Och jag kanske får packa ner några av de här så jag kan spara lite för mig själv. Om ni vill hänga med om det, för ni kommer få den här videon när jag är iväg, så kan ni alltid kika min Instagram story. Det här är i alla fall Rose Infused Sheet Mask med rose, kamomill och seaweed. Den ska vara calming och hydrating. Har också en anti-aging formula och är givetvis biodegradable. Super nice. Jag gillar ros överlag. Många som är lite känsliga, för jag är lite känslig, som inte gillar ros, men jag älskar ros. Jag tycker att det är en jättehärlig och lugnande grej. Så perfekt. Jag tror att alla de här är veganska hittills och alla är plant-based. Vilket känns jättekul. 8, 9. I lucka nummer 9 så har vi en nourishing kollagenmask med kollagen, olivolj och ros. Den både ger näring och återfuktar huden. Spännande, samma sak som jag sagt där innan, jag gillar verkligen ros som ingrediens. Och olivolja börjar ju bli väldigt inne nu känner jag. Tidigare så tyckte jag bara att man såg almond oil, coconut oil och så vidare. Nu tycker jag att man ser olivolja väldigt, väldigt ofta. Och jag är inte så insatt på benefitsen utav det, men jag är öppen, helt klart. Superkul! Och sen är det nummer 10. Då är det 3 kvar. Vi har en avocado infused sheet mask. Och den har avocado, chia och wild jam. Det har ju inte jam, inte det sötpotatis eller? Den här skulle man ju kanske kunna äta. Ops, ät den inte. Det här är superfood ingredients. Och den har massa nourishing avocado oil i sig. Och det här är en 15 minuters mask. De känns himla bra, de känns som att det är mycket serum i dem. Och det gillar jag. Första ingrediensen är faktiskt avocado fruit extract. Alla de här verkar vara, eller många av de här verkar vara water free. Det tror jag på, verkligen. 11. Ah, här i nummer 11 då så ligger det 2 stycken. Den som försvann från lucka nummer 2. Så jag tar dem bara, jag vet inte vilken som ligger i vilken. Den första är i alla fall brightening sheet mask. Den har kollagen, vitamin C och aloe vera. Och den, nu ska vi se här. Jobbar ju givetvis anti-aging då. Fy fasen vad unga vi ska bli. Den hjälper till att brighten complexion och improves elasticity. Jag kan inte säga det ordet. Den hjälper också mot fina linjer och rynkor. Den här du. Den här. I love it already. Och den då, den andra var pumpkin infused sheet mask. Den har pumpkin, ivy och bergamot. Oh, jag gillar inte bergamot så mycket. Doften är inte bra. Men den har i alla fall naturliga fruktenzymer och AHA. Så den här är nog lite exfolierande också. Kan sticka lite i huden kan jag tänka mig när man använder den. Superspännande. Jag gillar som sagt många olika typer utav, sheet mask. Vi har en kvar va? Yes. Låt oss ta lucka nummer 12. För sheet mask älskaren. Och
där i, oh, nu ska vi se. Så är det en foot therapy collagen infused booty. Den har collagen, sweet almond oil och peppermint. Älskar fotmasker. Jag tycker det är asgött. Mina fötter behöver verkligen alltid kärlek, samma som mina händer. Jätteroligt att få en fot och en, alltså att det inte bara är till ansiktet tycker jag. Men alltså wow. Det här är ju helt perfekt hörni. Om man kitmaskar en gång i månaden så har man årets liksom mask, ja, årets kommande liksom maskanvändning. Och eller liksom, det här är ju jättekul. Bra mix, rolig mix. Det kommer definitivt vara många här i som alla kommer tycka om. Och det är en jättekul mix tycker jag. Fin kalender, den var inte jättedyr heller. Jag kommer tyvärr inte ihåg exakt nu, men jag lämnar ju alltid en länk där nere. Superfin, trevlig kalender, den var lätt att öppna. Den var trevligt sammansatt, bra mix, all good things. Jag gör ingen sammanfattning på den här i bild, för att det är lite svårt att få med allting tror jag i samma bild när det är sheet masks liksom. Men nu har jag hört mig prata om dem och jättekul tycker jag. Det bästa tycker jag var att de hade en hand och en fotmask i också. Det blir lite extra roligt tycker jag. Hoppas att ni tyckte att den här adventskalendern var rolig att se när jag öppnade. Glöm inte bara att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen så syns vi faktiskt igen i min nästa video. Ha det så jättebra nu, hejdå!